Hej, Erik här. Jag tänkte det var dags för en ny video igen. Det händer ju väldigt mycket kring Estonia just nu. Det är mer eller mindre dagliga uppdateringar. Framförallt då är det uppdateringar på Postimees, den estniska tidningen. Och det är ju de som har hjälpt till att finansiera den här expeditionen som är ute vid vraket just nu. Och jag skaffade mig en prenumeration där för 10 euro. Och gör det du också, för då får man verkligen tillgång till allt material. Och de uppdaterar flera gånger om dagen. Så att det är tips. Skaffa en prenumeration på Postimees för 10 euro. Men jag tänkte att inte jag skulle prata om expeditionen idag. Utan idag tänkte jag att jag skulle prata om bogvisir. Haverirapporten så tar de upp ett antal incidenter som skedde på Östersjön åren innan Estonia. Och jag tänkte att du skulle prata om 2 av de här incidenterna. Den ena incidenten skedde 1985 med Mariella. Och den andra incidenten skedde 1993, alltså året innan Estonia förliste. Den incidenten skedde med Diana 2, som man kan säga är Estonias systerfartyg. De delar skrowkonstruktion och även bogvisirskonstruktion och byggde vid samma varv. Diana 2 byggdes året innan Estonia. Och när man byggde Estonia sen så använde man samma grundritningar i alla fall när det gäller skrovet. Men man förlängde fartyget och gjorde en del andra förändringar också. Men det är ju intressant eftersom skrovet var identiskt med Estonias. Jag tänkte att jag ska läsa om de här incidenterna ur haverirapporten. Så vi börjar med Mariella. Mariella, en passagerarfärja byggd år 1985, mötte Grovsjö på resa från Helsingfors till Stockholm i november 1985. Styrbordsidans gångjärnsfästen skjuvades av. Gångjärnsbalkarna på både styrbords- och babordssidan knäcktes nästan helt. Låsanordningarna brast, de hydrauliska manövercylindrarna sträcktes ut och visiret bröts upp. Indikationer på sprödesbrott noterades senare på avskjuvade låsbultar. Tillbudet inträffade cirka 13 knops fart. Farten sänktes avsevärt när tillbudet iakttogs från bryggan, medan fartyget fortsatte sin resa i mer skyddade vatten. Visiret reparerades provisoriskt omedelbart efter tillbudet. Permanenta reparationer, däribland kraftiga förstärkningar av låsanordningarna och andra berörda delar av konstruktionen, utfördes senare. Förstärkningar gjordes till exempel vid visirets nedre lås och nedanför de övre låsanordningarna. Ytterligare styrkoner monterades på båda sidorna och konstruktionen på baksidan av dessa förstärktes. Ett systerfartyg förstärktes på liknande sätt. Så det skedde alltså med Mariella under en resa från Helsingfors till Stockholm 1985. Det kan man väl säga var ren tur att det inte blev ett allvarligare tillbud. Befälet agerade snabbt och tog fartyget till lugnare vatten så att man kunde, som det stod då, fortsätta sin resa men i mycket lägre fart. Tillbudet med Diana 2 och hennes bogvisir skedde bara några dagar efter att den polska färjan Jan Hevelius hade förlist. Så det var under en period i januari då 1993 var det väldigt hårt väder i Östersjön. Och det var då det här tillbudet skedde. Så jag tänkte jag ska läsa lite ur rapporten om vad de skriver om tillbudet med Diana 2. Jag börjar läsa en bit in i rapporten om Diana 2-tillbudet. Enligt tillgängliga uppgifter observerades inget onormalt under den natt då Jan Hevelius förliste. När Diana 2 i låg fart var på väg från Rostock till Trelleborg. Hon gjorde de reguljära dag- och nattresorna den 14 och 15 januari i dåligt men allt bättre väder. Under morgonen den 16 januari medan fartyget var på väg mot Trelleborg gjorde den överstyrman som skulle gå i land på ledighet och hans kollega som skulle avlösa honom en gemensam inspektionsrond genom hela fartyget. Då lade de märke till skador på visirets låsanordningar. Byrå Veritas tillkallades när fartyget kom till Trelleborg. Besiktningsrapporten i supplementet visar att låsörat på styrbords sidolås hade slitits loss, att bottenlåset var krökt och dess svetsar spruckna, att örat till babords sidolås var böjt och dess svets sprucken. Skadan reparerades enligt gängse praxis för återställande till det som bedömdes vara ursprunglig standard. Och det som skedde då med Diana 2 under den där natten med hårt väder, det var som jag sa att låsörat, ett av låsöronen på bogvisiret slets bort och det matchar hur skadorna på Estonias bogvisir ser ut faktiskt. Låsöronen var fästa på bogvisiret så de satt som öron så här och de sitter faktiskt kvar i fartyget just nu. De slets bort från bogvisiret under natten Estonia förliste. Haverikommissionen studerade ju Diana 2 extra noga med tanke på att hon är i princip då som jag sa, ett systerfartyg till Estonia. Incidenter med bogvisir hade hänt tidigare som jag sagt. Och då kan man fråga sig, vad lärde man sig av alla de här incidenterna? Ja, det verkar faktiskt som att man inte lärde sig någonting.
Det är lite skrämmande om man läser det här, framförallt det som står i rapporten men även i boken Katastrofkurs, Estonias väg mot undergång. När de här incidenterna hade skett så gjorde man reparationer av bogvisiren. Man förstärkte dem, man gjorde alla möjliga åtgärder för att man förstärkte bogvisirets lås helt enkelt och andra detaljer som är viktiga för hållfastheten. Men man verkar inte ha samlat ihop det här på något sätt och dragit några lärdomar av det, utan man har sett det som separata fall. Om man jämför det här med flyget till exempel, när det sker en olycka med ett flygplan så görs det en utredning och sen brukar man då kolla, kan det här gälla andra flygplan som är konstruerade på samma sätt? När det gäller sjöfart verkar det inte ha fungerat på samma sätt alls. Utan det man gjorde var då, som jag sa, att man reparerade fartyget och sen fortsatte man åka. Och ibland så anmäldes det här till kanske Sjöfartsinspektionen. Men inte heller de verkar ha vidtagit några åtgärder alls att kontrollera andra fartyg med bogvisir och sådär. Hade man gjort det, hade det funnits någon form av sammanställning av alla de här incidenterna. Därför att de här incidenterna sträcker sig så långt tillbaka som till 60-talet när det gäller fartyg på Östersjön i alla fall. Och listan som finns i haverirapporten listar bara ett antal incidenter som har skett med svenska och finska fartyg i Östersjön. Och det är, jag har för mig nu att det är 14 stycken som haverirapporten tar upp. Man verkar inte ha lärt sig någonting utan man har reparerat fartygen och de har fått segla vidare. Det tycker jag är väldigt skrämmande och ja, det låter jättekonstigt men det är så det verkar ha gått till och det är hemskt tycker jag. Hade man gjort en sammanställning och sett att det här med bogvisir är en riskkonstruktion så hade man kanske kunnat kontrollera alla fartyg med samma konstruktion och sett att det här är inte bra alls och på det sättet hade man kanske kunnat förhindra den tragiska olyckan där med Estonia. Och det man kan se i den här listan när man sammanställer alltihopa, det är att de flesta incidenterna på bogvisiren skedde ganska kort efter att fartyget byggdes. Mariella är ju byggd 1985 och drabbades av problem med bogvisiret 1985. Då var ju fartyget helt nytt och slutsatsen man kan dra av det är att varvet hade inte konstruerat bogvisiret och bogvisirets lås framförallt då tillräckligt hållfast. Låsen var för svaga redan när fartyget levererades från varvet. Och tittar man på de andra fartygen i den här listan då så kan man se att de flesta fartygen drabbades som sagt av problem med bogvisiret ganska kort efter att de hade levererats. Ibland samma år, kanske ibland året efter. Det var lite olika men det hade inte gått speciellt lång tid från att fartyget var nytt. Så det är anmärkningsvärt och av det kan man ju dra slutsatsen att varven hade inte koll på hur starka låsen behöver vara för att klara de vågkrafter och så vidare som fartyget möter. Hur var det då med Estonia och Diana 2? Jo, om vi tar Diana 2 först. Hon byggdes ju faktiskt redan 1979. Och problemet med bogvisiret, det skedde inte förrän 1993. Hon hade klarat sig väldigt länge utan problem med bogvisiret. Och vad berodde det på? Förmodligen berodde det på att hon åkte i väldigt skyddade vatten. När Diana 2 levererades så levererades hon ju för Finlandstrafiken och mycket i den finländska skärgården, Stockholm, Mariehamn, Åbo och så vidare. Hon byggdes för en sån rutt. Och en sån rutt innebär att om man går i skyddade vatten, det blir inte samma typ av vågor och stormar och vindar och så vidare på Ålands hav som det blir i Östersjön. Det är förmodligen en av anledningarna till att Diana 2 inte drabbades av några problem med bogvisiret förrän 1993. Hon gick den rutt hon var byggd för att gå. Och samma sak gäller med Estonia. När hon levererade så levererades hon till Viking Line och började köra Stockholm, Mariehamn, Åbo och så vidare. Och samma sak där. Hon gick då i de här skyddade vattnen under nästan 14 år, i alla fall 13 år. Och mötte egentligen inga kraftiga stormar, inga höga vågor. Men när hon köptes av S-Line för att gå mellan Tallinn och Stockholm så mötte hon betydligt svårare sjö. Man kan väl säga att hon hann gå nästan 2 år, inte riktigt. Hon började trafikera 1993 och det här skedde hösten 94 då. Under den tiden så hade hon ju mött helt annan typ av sjö än när hon gick på Ålands hav. Så det kan hända då att bogvisirets lås slets ut och så vidare och till slut då inte höll den där natten den 27-28 september 1994. Det finns faktiskt vittnesmål från augusti 1994 från en matros, en student som jobbade ombord och höll på med underhållsarbete, målning och så vidare på och omkring bogvisiret. Och han säger i ett förhör att när han målade
gångjärnsbalkarna på bogvisiret så upptäckte han sprickor. De här sprickorna skulle tydligen bara kunna vara synliga när bogvisiret var uppfällt, inte när det var nedfällt. Han sa att han skulle prata med båtsman om det, men tydligen glömdes det bort så att han gjorde aldrig det. Så jag vet inte om de här sprickorna var kända. Enligt honom då så ska det ha funnits sprickor i bogvisirets gångjärn då någon gång i augusti 1994. Hur kommer det sig då att det gick så illa med Estonia och när hon drabbades av problem med bogvisiret? Jag tror att den största anledningen till att det gick som det gick var Estonias konstruktion. Ni vet ju att Estonia hade ju sin kommandobrygga en bit bak så att man kunde inte se, från kommandobryggan kunde man inte se ner på fördäcket. Man såg inte bogvisiret från mitten av bryggan. Man kunde möjligen se det om man gick ut på de här bryggvingarna, då kunde man se det lite. Man kunde inte se hela förskeppet från bryggan helt enkelt. Och det har man kunnat på de andra fartygen som har varit med om de här incidenterna. Till exempel Mariella. Där ser man rakt ner på fördäcket och man kan se bogvisiret. Och när det här hände så upptäckte ju befälet det här och vidtog de åtgärder som man behövde göra. Och samma sak med flera andra av de här incidenterna så har befälen upptäckt i tid vad som har hänt. Och man har kunnat titta fram och se att bogvisiret lyftes, det bröts upp eller någonting. Och då har man vidtagit åtgärder, man har svängt, man har sänkt farten och så vidare. Hade man kunnat se bogvisiret från bryggan så hade man säkert vidtagit de åtgärder som krävdes. Dragit ner farten, svängt ur vinden och bort från vågorna. Det var det jag tänkte prata om idag. Är du intresserad av att läsa mer om de här andra incidenterna med bogvisir som skedde innan Estonia-katastrofen så tänkte jag att här nere så kommer jag att länka till haverirapporten och den är på svenska. Alla de här rapporterna finns på sidan 147 i haverirapporten om du vill läsa mer och se vad det var som hände med de andra fartygen. Det har skett ganska allvarliga incidenter men de har stannat just incidenter just beroende på att befälet agerade i tid och på rätt sätt om man ska säga. Det var allt för mig idag. Hoppas du tyckte den här videon var intressant. Ge den en tumme upp om du tyckte det. Så hörs vi i nästa video igen. Ha det så bra. Hej då!